Hej allesammans, välkomna till en ny vlogg. Idag tänkte jag vlogga. Idag är det första skoldagen av nian. Jag typ vaknade i 5 minuter sedan. Alltså jag kände jag bara, jag kan inte vakna nu. Eller jag kan inte sätta igång för jag var typ knappt vaken. Så. Klockan är, vänta. Vad är klockan? Klockan är, wait a second. Så 2 minuter över 7. Jag börjar om typ 3 timmar. Så egentligen behöver inte jag säga upp så här tidigt. Men jag behöver vända dygnet. Och då blev bästa stressig upp så här typ. I alla fall för min sömn. Men alltså jag sov ju så gott i natt. Jag är lite trött. Men alltså om jag låter lite trött när jag är för att jag har varit sjuk. Jag har varit på segling för, det blev 2 veckor sedan åkte jag. Och med min konfirmation, jag har inte filmat någonting, men jag tänker att jag ska ge mig upp en gång om det och förklara allt och ja, vissa bilder som med det var sjukt. Så nu ska jag se upp. Jag vill inte från mitt hej. Den är så skön. Alltså jag är så trött. Och nu när jag får visa här är att jag finner och så jag lagt på kräm igår kväll. Det är någon kräm som ska typ dämpa den. Alltså. Men som sagt, idag börjar jag väldigt sen. Jag börjar som 10. Så ja. Men nu måste jag stiga upp. Nu ska jag inte snacka om så bara. Oh my god. Egentligen kunde jag typ ha sovit till 8 om jag vill. Och jag ska se någonting. Så. Men alltså, jag kunde ha typ sovit till 8 om jag ville. Jag skulle ha sovit till 7. Jag fick komma här till mina kompisar. Vi har en grupp tillsammans. Ja. Men jag vill bara sova. Men jag kan inte blunda för att de vet att jag ska komma och somna. Så jag måste se upp nu och tvätta i min hudvårdsrutin. Sen ska jag... Jag måste också gå på toa. Och sen måste jag... Typ...
Nu ska jag sminka mig. Eller jag klär på mig först. Mötet av det. Åh, vad trött jag är. Första skoldagen. Och jag börjar nya. Ja, nu måste jag se upp. Come on, will me. Jag ska gå till mitt ansikte. Alltså, jag blir så rinn i mina ögon på morgon. Hörrni, nu har jag satt på min outfiten. Jag måste fixa mitt hår sen. Men. Så här ser den ut. Så. Jag har jeans från Lindex. Jag har en topp som ser ut så här. Och sen har jag ett snör här. Och sen, ja. Sen har jag en kofta från. Och linne slash topp är från H&M. Och så den här hudtröjan är också från H&M. Jag försöker tro det. Den här toppen här är ju lite för stor för mig. Så ja. Det är därför jag koftar, för att den ser lite stor ut där bak. Men ja, jag kommer ändå ha den. Så ja, jag måste fixa mitt hår. Men jag ska ha, eller jag tror jag ska fixa mitt hår. Annars låter jag bara borsta igenom det. Jag ska ha den här väskan från, också från H&M. Jag tror jag ska ha den här. Kanske en annan. I don't know. Eller om jag tar en svart. Men jag tror jag tar faktiskt svart. Eller ska jag köra den här? Blå kommer jag i alla fall inte att köra. Nej, jag köper den här. Långa. Jag köper den här. Den är så enkel och sånt. Den här ska jag placka i. Saker i. Var ska jag ställa? Ställa. Packa i saker. Den här väskan är från H&M då. Undrar. Jag måste ta in det här snöret, för att det här snöret stör mig. Det är ute, så jag brukar stoppa igen det här in. Men det jag ska packa i då är en hårklämma, en svart. Sen packa i, nej, den här ska jag packa i sen. Men jag ska ha en sån. Packa i handkräm. Mitt lås, för att jag behöver till skåpet. Över. Min plånbok. Sen. Alltid bra att ha. Men jag tror att det ska. Sen ska jag packa in mina hörlurar också. Men de ligger uppe på laddning. Så ja. Men nu ska jag sätta på mig smycken. Och där. Wow. Oj, nu har jag dåligt batteri. Men jag kommer ändå filma hemma sen, så jag får väl ladda det. Men så här. Så nu ska jag äta frukost. Och ja. Jag har tänder och sånt. Men jag tänker, jag kommer tillbaka efter skolan, tänker jag. För att nu, jag ser att det blinkar. Sånt, så ja. Men vi syns sen när jag kommer hem från skolan. Och ja. Lycka mig, lycka till. Bye. Hej hörni, nu har jag kommit hem från skolan. Jag har bytt om. Det blev skitvarmt. Så jag har kommit hem. Jag kollade bredvid honom. Mitt paket var inte där. Jag vet inte om jag berättade, men jag har beställt. Förra veckan i fredag så beställde jag från Kaja, alltså Bianca Ingrossos märke.
sminkmärke. Jag är inte på med. Jag längtar tills det kommer. Men. Någon som väntar på något väntar aldrig för länge. Är det som man brukar säga. Som sagt. Jag kommer hem. Jag vet inte vad jag ska skälla. Jag ska skälla till skolan. Vi har fått en mentor som också är vår SO-lärare. Jättesnäll, tycker jag. Vi har fått en ny kille i klassen. Sen ska vi få en ny, eller fått en ny bildlärare. Det var det. I alla fall vad jag har funnit. Hon har inte jag träffat, men hon är säkert jättesnäll. Hoppas jag. Ja. Det är inte så mycket mer som händer. Jag får väl bara vänta tills mitt paket kommer. Men jag tror inte kommer komma idag. För posten har ju redan varit här. Det kommer väl någon annan dag. För att när jag går in på den här. Oj, nu kom ni nära. När jag sökte på den här sökningsgrejen. Så man kunde söka sina paket. Så har jag, jag bara fått så här två. Oj, nu ska inte ni se kanske varsågod. Nej, så. Där, jag har bara fått så där två grejer. Det förseelsen är på väg. Den här Rosersberg BT. Så, I don't know. Och det fick jag igår. Men, det kommer väl när det kommer. Men det är ändå lite sjukt att vi är sista års elever, alltså jag och min klass, eller alla nio. Sen blir det gymnasiet nästa år. Det är sjukt att tänka på gymnasiet. Bara 3 år till på en annan. Det här nästa år när jag börjar gymnasiet, det är första gången jag bytt skola. Annars har jag aldrig bytt skola. Jag hoppas det blir bra. Men jag måste typ söka prao-plats, kommer jag på. Oj, jag kanske inte visar min käft. Sorry. Mina ögon är så rinniga nu. Jag får så här typ perioder under dagar när jag får rinniga ögon. Eller också, vissa dagar kan jag inte ha det, eller inte jag har det. Och vissa dagar får jag bara, det är väldigt, alltså inte att jag gråter, det är bara att jag typ har trånga tårkanaler. Så det blir som att allt kommer ibland, eller inte allt, men mycket kommer på en gång. Så då kan det se ut som att jag gråter när jag inte gör det. Men, ja. Då kan det bra ibland. Men jag tänker att jag kommer tillbaka när jag ska göra något mer roligt än att ligga i sängen och typ kolla telefon. Men alltså, ja. Men, jag kanske börjar redigera på den här videon. Vad skulle jag säga? Men vi ses när det händer något roligt. Ciao! Alltså jag sitter upp här hela tiden. Alltså, här, där uppe. Jag ska sitta där. Jag blir irriterad på mig. Hejdå. Hej hörni, nu. I'm back. jag tänkte att jag ska få, vi ska åka och hämta mat. Eller köpa mat. Max. Jag har ett presentkort därifrån. Från en skolgrej. För 2 år sedan. Vi ska hämta mat. Max. Ja. Men vi syns i bilen. Så. Hej Isabella. Så nu har vi hämtat maten. Här är den. Så nu
är vi på väg hem igen. Och sen så ska vi äta. Det är det vi ska. Så ja, jag uppdaterar mer sen. Vad jag ska göra. Så vi syns sen. Hej hörni, nu sitter jag faktiskt här och redigerar den här videon. Så ja. Men I just wanted to tell you that. Det är väldigt bra. Den är 19 minuter och 5 sekunder lång. Det är väldigt bra. Jag vet inte om jag har haft sån lång. Jag vet inte om jag kan få längre videos. Se om jag har haft sån. Ja, nej. Det var en video för länge sedan. På typ 33 minuter. Men då hade inte jag lärt mig hur man redigerar sånt. Så ja. Jag get ready with me för 2 år sedan. Också bara 21 minuter. Men ja. Jag har ju lärt mig lite under åren nu. Nu har inte jag lärt ut jättemycket. Men jag ska försöka bli bättre. Och att lägga ut kontinuerligt. Alltså varje vecka. I alla fall minst en gång i veckan. Ska jag försöka nu. Ja. Men jag faktiskt ska inte göra så mycket idag mer. Alltså ja. Jag ska fortsätta redigera den här. Och sen den här videon då. Kanske bara ta det lugnt. Och sen ja. Vi får se. Men klockan är nu 19.35. Så ja. Funkar mina kommentarsfält? Nej, det gör inte. Undrar varför. Det var blev något som hände. Men det jag skulle säga var att jag ska göra mukbang en dag. Och berätta om min konfirmation. För att jag har gått, eller jag tar konfirmationen på söndag. Den blir 21 augusti. Och då vill jag berätta min upplevelse. För att jag gick segling konfirmation. Så jag var segla på västkusten i en vecka. Jättekul. Men jag tänker, jag kommer hem upp en om det och berätta om resan och sånt. Så ja. Så gilla den här videon och prenumerera om ni inte vill missa när den kommer upp. Och slå på ringklockan. Så jag hoppas att ni har gillat den här videon och att ni kommer gilla mina framtida videos också. Och de jag har gjort. Så ja. Tack för att ni tittade. Glöm inte att prenumerera, gilla och slå på ringklockan så ni inte missar en video. För att jag ska försöka bli bättre och lägga ut och sånt. Så hörs vi i nästa video. Hejdå! Thank you.